Allihopa och välkomna till en helt ny video. Alltså jag har äntligen lyckats få Airshoe igen. Så ja, nu har jag äntligen fått det. Så nu kan jag börja, jag ska börja Minecraft Let's Play. Som kommer vara typ 10 minuter långa när jag har Minecraft här på mobilen och kör lite. Ja, jag kommer köra några mingames någon gång om du vill det. Nästa video kommer när jag har typ, vi kan ta när jag har 5 likes på den här, så kommer nästa video. Den ska vara survival. Den får vara easy i början. Den får heta, oj nu gick jag in på något. Den får heta Sacka. Okej. Okay. Så i alla fall jag får skruva ner lite, volymen lite. Okej, nu create. Så nu kör vi. En helt ny Minecraft Let's Play. Nu. Så, ja. Hoppas ni gillar den här videon. Jag ska, ja, den här Let's Playen kommer jag göra rätt ofta nu. En gång i veckan kommer typ en Let's Play ut. När jag spelar lite. Okej, här kommer typ Spider Swamp Attack, ja. Okej, jag har stivskinnet. Jag ska byta ett far. Nu ska jag slå dig. Ja, nu fick jag mat. Så ja, jag kommer spela här lite. En gris. Jag ska ta dig, grisen. Jag ska ta dig, ja. Och en ko. Det här blir rätt mycket mat för mig. Yeah! Okej, nu ska jag börja hugga lite träd. Jag ser en ko och det gillar jag. Och en gris och det gillar jag. Det här kommer jag kommer inte få så slut på mat. Efter jag tagit den här kon och grisen, då kommer jag börja hugga träd och försöka göra lite ett litet hus. Så får vara mitt startarhus. Det är fullt med djur här. Det kommer spåna mera. Tror jag. Hoppas det. Okej, nu har jag mat så det räcker typ i en Minecraft-dag. Eller inte en Minecraft-dag. Oh, en babygris. Du får bli stor. Sen dödar jag dig. Okej. Nu kör vi. Jag har haft ont i magen på morgonen så det är inte så nice. Men nu är jag frisk. Och spelar Minecraft. Så vi ska hugga de här träden först. Jag kommer göra en yxa. Nu. Det har kommit sån ny tillverkningssystem. Så här kan man göra till det. Sen kan jag ta en crafting table och göra en crafting table. jag kan inte så bra, men jag tror jag kan. Så jag gör så. Sen lite pinnar. Pinnar igen. Sen sån. Sen kan jag ta en yxa. Så nu kan jag hugga snabbare. Yeah! Okej, i alla fall. Ska vi hugga lite träd och sen göra ett hus. Snart, sen kommer det vara slut för det här avsnittet. Det får vara början och jag inleder lite det här avsnittet. Så, ja. Så nu, jag vet inte vad jag ska säga. Jag hugger träd nu. Yay! Hugga träd gillar jag. Hugga träd, ska vi bygga hus och hugga träd, hugga träd, hugga träd. Yeah! Okej, nu har jag. Nu ska jag göra plankor. Jag vet var jag ska bygga mitt hus. Här. Jag ska göra golvet. Här nu. Här får jag golvet, så. Här, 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 här. Ja, jag är inte så bra på att spela Minecraft nu. Jag har inte spelat det på rätt länge. Men jag ska ändå göra en Minecraft Let's Play. Nej, nu felplacerar jag det blocket. Nu får jag, ja, golvet på ett hus. Det blir ett nice golv. Så,
Ja, nu har jag snart gjort ytterkanten av golvet. Så nu ska jag hugga lite mer av golvet. Och det här gräset ska jag hugga. Så det ser finare ut. Ja. Så i alla fall, snart, nu har vi huggit klart alla de här grejerna. Vi får blanda lite. Jag ska göra en dörr. Där. Nu har jag en dörr. Jag kan göra en sån dubbeldörr. Nu. Då kan vi ta... nu är det ett träd här. En. Ett, två. Sen fortsätter så kanten runt. Så nu har jag börjat på ett hus. Nu. Det här får vara typ början på Minecraft Let's Playen. Så, hej då och glöm inte prenumerera, gilla och kommentera. Så, vi hörs i nästa avsnitt och nästa video. Hej då!